Moderaterna. Och vi övergår till att debattera svaret från näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, Socialdemokraterna, på interpellation 144 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, pandemistöd till företag. Och vi hälsar näringsministern välkommen till den första debatten, har jag förstått. Varmt välkommen. Tack, fru talman. Ja, Alexandra Anstrell har frågat mig om jag har uppmärksammat på ordningen hos Tillväxtverket är sådan att det har blivit felaktig behandling och väldigt många har fått vänta väldigt lång tid och drabbats ytterligare av handläggningstider, och om jag har för avsikt att vidta ytterligare åtgärder för att drabbade företagare snabbare ska få de utlovade stöden. För de stora delar av samhället har coronavirusets spridning inneburit omfattande svårigheter och utmaningar, och vi befinner oss ju som ni vet fortfarande i ett allvarligt läge. Många branscher, företag och företagare har drabbats ekonomiskt till följd av viruset. Regeringen införde därför mycket skyddsamt en rad stöd för att mildra konsekvenserna av pandemin för företagen. Det gjorde vi också i nära samarbete med arbetsmarknadens parter och företrädare för branschorganisationer. Bland åtgärder finns därför det förstärkta stödet till korttidsarbete. Tillväxtverket har sedan stödet införts betalat ut stöd vid korttidsarbete för 600 000 anställda. I samband med att spridningen tilltagit har regeringen meddelat att vi budgeterar för att ha möjlighet att kunna återinföra det ordinarie omställningsstödet, men även ett omställningsstöd till enskilda näringsidkare och handelsbolag. Dessutom kommer evenemangsstödet att förlängas till den 31 mars 2022. När det gäller stödet vid korttidsarbete har regeringen meddelat att den förbereder en lagändring så att karenstiden för stöd vid korttidsarbete tillfälligt ska kunna slopas. Detta för att arbetsgivare som har fått stöd under pandemin ska kunna ansöka om det ordinarie stödet för korttidsarbete om det skulle behövas. I mars 2020 arbetade 450 personer på Tillväxtverket, och nu i december 2021 arbetar 1300 personer på myndigheten. Det är nästan en tredubbling av myndighetens anställda för att hantera uppdraget om stöd för korttidsarbete. Myndigheten ser över om det går att öka bemanningen eller genomföra andra åtgärder som ökar takten i handläggningen av stödet. Regeringen har vid ett flertal tillfällen tillfört Tillväxtverket medel för att det ska vara möjligt att hantera stödet vid korttidsarbete så effektivt som möjligt. Vi har faktiskt gett myndigheten de resurser som den har begärt för att hantera uppdraget. Tillväxtverket är en fristående myndighet med eget ansvar för att tolka och tillämpa regelverket. Reglerna om stöd för korttidsarbete har tillämpats för första gången i samband med pandemin, och därför har praxis också behövts utvecklas i domstolarna. Stödet har vidare kommit att tillämpas i en omfattning som inte förutsågs när lagstiftningen ursprungligen togs fram. Regeringen har därför tillsatt en kommitté som ska göra en översyn av hur stödet till korttidsarbete. Syftet är att dra lärdomar om hur stödet har fungerat under pandemin och undersöka hur regelverket kan förbättras inför framtiden. Regeringen fortsätter att noggrant följa de ekonomiska effekterna av pandemin för företagen och analysera löpande behovet och nödvändiga åtgärder för näringslivet. Tackar. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Tack, ministern, för svaret. Som sagt, välkommen till kammaren. Jag har valt att skriva den här interpellationen efter att jag har fått höra skräckhistorier, fru talman, om hur företagare misshandlas av systemet. Fortfarande. Tidigare år så blev det ju klart att Tillväxtverket gång på gång har fattat felaktiga beslut kring korttidsstöd till företag under coronapandemin. Det här har ju också fått ganska stor medial uppmärksamhet. Ett av felen rör den så kallade jämförelsemånaden, vilken används för att se vilken lönenivå de anställda hos ett sökande företag har legat på. Myndigheten använder fel månad och följer inte lagen, enligt både förvaltningsrätten och kammarrätten i Stockholm. I en tidigare debatt i den här kammaren med en tidigare näringsministern, det var i våras, så frågade jag hur man skulle säkerställa att de här företagarna faktiskt skulle få sina pengar, att myndigheten skyndsamt skulle betala ut stöden och hur tidtabellen för det här såg ut. Jag fick då till svar att för att bland annat korta handläggningstiderna så har Tillväxtverket fått mera pengar i en ändringsbudget och så vidare. Man fick ytterligare 265 miljoner i anslag. Man har också rekryterat fler människor. Det är också det svaret som jag får av den nya näringsministern, att nu har man rekryterat ännu fler personer och man har fått ännu mera pengar.
Men nu har det visat sig att företagare som har fått rätt i domstol hänvisats tillbaka till Tillväxtverket där de har fått nya handläggare. Handläggningstiden är då flera månader. Man börjar liksom som om på nytt. Vilket innebär att de får fortsätta att vänta på sina pengar. Pengar som de har rätt till. Det är ju liksom myndigheten som har gjort fel, fru talman. De här företagarna sitter och väntar på pengar. I mars så har en företagare som jag talade med alldeles nyss väntat i 2 år på pengarna. Jag återkommer till den företagaren. Jag tänker att om jag har gjort något fel, då brukar jag skyndsamt vilja rätta till det. I det här fallet så drar det ut på tiden. Hur kommer det sig att det här drar ut så långt på tiden? Det undrar jag och det skulle jag gärna vilja att ministern svarar på. Flera företagare har ju börjat få snurr på sina verksamheter igen. Eller började få snurr på sina verksamheter igen. Men det har ju blivit värre sedan jag skrev den här interpellationen. Många företagare inom till exempel restaurangbranschen trodde att julbordssäsongen skulle hjälpa till. Men de har fått stora avbokningar. Resebranschen är också en bransch som är utsatt naturligtvis eftersom många är rädda för att resa. Fru talman, det är väldigt många stora belopp att ligga ute med och det blir ju svårare ju längre tid det här tar. Som jag sa, en del har snart väntat i 2 år. Även om det fanns nya stöd med i regeringens presskonferens i morse så handlar ju det här om pengar som företag skulle ha fått för länge sedan. Om jag lånar pengar av någon så vill man ju skyndsamt lämna tillbaka dem. I det här fallet så har företagarna fått rätt i domstol och ändå så har myndigheterna inte betalat ut pengarna. Det är nästintill kriminellt. Även om myndigheterna har fått mera pengar så verkar ju allt inte riktigt stå rätt till. Varken mer pengar eller fler personal verkar ju lösa uppgiften. Hur kan det komma sig att de här företagarna har drabbats av ytterligare handläggningstider? Hur avser nya ministern att säkerställa att de här företagarna som en myndighet har hanterat felaktigt, där företagarna har fått rätt i domstol, att de får sina utlovade pengar skyndsamt? Tack. Tack så mycket, näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson. Tack. Varsågod. Tack för talman och tack Alexandra Anstrell för möjligheten att få tala i kammaren för första gången. Det känns väldigt högtidligt måste jag ärligt erkänna och lite nervöst också även om jag har stått i många talarstolar förut. Jag tror helt enkelt att det är volymen på antalet ansökningar som har skapat problemet. Förarbetet till korttidsarbete skedde ju före pandemin efter den stora krisen 2008-2009. Och jag hade själv förhandlingar med dåvarande regering Reinfeldt och Anders Borg om att införa ett korttidsstudiestöd till extra skydd vid sidan av A-kassesystem för att klara stora konjunkturnedgångar. Vi kunde ju 2008-2009 aldrig drömma om sådana störningar som vi har sett på arbetsmarknaden under den pandemi som drabbade oss våren 2020. När regeringen planerade för korttidsstudiestöd under regeringen Reinfeldt så pratade man om volymer upp till 10 000 personer skulle kunna omfattas. Men redan i mars 2020 var det ju väldigt tydligt att den målsättningen inte ens var i närheten. Eller den ribban var inte alls i närheten av det stöd som behövdes. Och på väldigt kort tid kom det in en väldig massa ansökningar. Och jag får nog ändå säga att man får vara ganska nöjd med hur myndigheterna klarade den anstormningen. Och det är inte bara korttidsstöd utan det är många andra stöd som har kommit efterhand. Men helt klart är att Alexandra Anstrell har rätt i att det måste gå till rättssäkert och de som har fått rätt i domstol måste snabbt få ändring. Vid flera tillfällen så har Näringsdepartementet också tagit upp det med berörd myndighet och vid flera tillfällen, precis som du påpekade, så har ju också riksdagen skjutit till mer resurser för att man ska kunna anställa. Jag tror att de är på rätt väg och med också elektroniskt och digitaliserat system är på väg att lösa problemet. Men det är ju inte tröst för den som har inte fått sina pengar på väldigt lång tid. De har ju rätt till det om domstolen har sagt så. Så vi kommer fortsätta att följa ärendet väldigt noga. En sak jag också är glad över eftersom frågan kommer från Alexandra Anstrell och det var ju att vi länge hade en situation i riksdagen när Moderaterna var väldigt tveksamma till att införa korttidsstöd. Och nu låter det ju som att det här har blivit en vardag också för Moderaterna att vi ska faktiskt kunna skydda företag vid stora svängningar. Och det är välkomna för det tror jag vi kommer att ha stor nytta av i framtiden. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack ministern för det utvecklade svaret.
Minister behöver inte vara nervös. Jag har ändå ätit några pepparkakor idag. Ja. Men jag tänker följa det här ärendet noga. Ja, det är något som jag nästan alltid går igång på. Jag hade ändå hoppats att en ny minister hade kunnat visa lite mer handlingskraft än att följa saker. För att följa saker brukar oftast inte leda till förbättringar. Jag tänker många branscher är utsatta, speciellt hotell- och restaurangbranschen som vi redan var inne på. Det är svårt att gå runt på sina företag om ingen äter eller om ingen reser. Vi har en företagare, Lotta, på Sigtunahöjden, en mötesanläggning i Sigtuna, som berättar om att avbokningarna rasar in. Samtidigt som räntor, amorteringar med mera krävs av banken. Och hon vet nu att kvartalet, det kommer i stort sett vara förlorat. Hon berättar att de fortfarande väntar på nästan 300 000 i permitteringsstöd från Tillväxtverket. De har tappat halva omsättningen mot det normalläget och tvingats halvera personalen. Det berättas från ganska många håll hur krångligt allting är kring de här stöden som regeringen har beslutat om. Det finns önskemål om att Tillväxtverket inte ska ha något med stöden att göra utan lägg all stödadministration hos Skatteverket. Även att all administration kraftigt ska minskas och förenklas. Det är väl någonting som vi moderater alltid strider för, att vi måste förenkla allt regelverk så att företagarna hinner vara företagare, för det är ändå där som jobben skapas. En viktig del verkar också vara att man måste kunna få prata med sin handläggare. Jag pratade med en företagare på lunchen som berättade att hon har ingen handläggare. Hon är en av dem som skulle få pengar för snart 2 år sedan och fortfarande inte har någon handläggare på sitt fall som har kommit tillbaka. Ringer man dit så hänvisas man till en allmän telefonsupport som inte har några befogenheter och heller inga kunskaper om ditt ärende. Därför vet de heller fortfarande inte när det här ärendet ska klaras upp. En företagare berättar att hon har det väldigt svårt och hon äger sin fastighet där hennes verksamhet bedrivs. Då har hon inte rätt att ta upp hyran som en fast kostnad i omställningsstödet. Det tvingar ju fastighetsbolaget att ge orimliga hyresrabatter för att rädda driftsbolaget, medan fastighetsbolaget får stå tillbaka och skjuta på nödvändigt underhåll och renoveringar. Får fastighetsbolaget dessutom en del av hyresstödet, då ska det dras av från driftsbolagets omställningsstöd, trots att driftsbolaget inte fått ta upp hyran som en fast kostnad från början. Fru talman, det här är ju lite snurrigt. Man kan förstå att många företagare tycker att det här är krångligt, för jag tycker att det är krångligt. Och det blir ett moment 22 i många fall. Det är ju inte bara det här då som är snurrigt. Jannica som driver ett företag inom resebemanning som sökt stöd, fick avslag på grund av jämförelsemånaden, fick rätt i domstol, hamnat tillbaka hos Tillväxtverket och nu bollas mellan nya handläggare. Så länge det ärendet ligger ohanterat hos Tillväxtverket så kan hon inte söka om fler stödperioder. Så hon kan inte få ut sina utlovade pengar, hon kan inte heller söka nya. Det här trots att det är myndigheten som har gjort fel. Här straffar vi duktiga företagare. Det är så att man baxnar. Jag tänker en eloge till alla företagare som orkar jobba vidare trots alla de här krångliga reglerna. Det här behöver verkligen ses över. Det är en stor utmaning med all administration kring stöden. Och alldeles för många olika myndigheter som har varit inblandade verkar göra att det blir allt för trassligt. Jag undrar om inte ministern håller med om att det borde samlas på ett ställe och försöka samordna hela ansökningsprocesserna. Och jag tänker, vore det inte på sin plats att samla många företagare för att se hur det här kan lösas bättre? För som jag sa, 4 av 5 jobb skapas i små och medelstora bolag. Vi behöver de här företagarna. Vi behöver lyssna på dem, för de är kloka. Tack. Tack så mycket. Näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag delar uppfattningen att vi måste göra detta i nära samarbete med branscherna och branschen. Och jag har redan haft möte med branschen som i huvudsak tycker att korttidsstödet har fungerat väl. Visst finns det enskilda fall som har kommit i kläm, och det har också varit, som du vet, en stor debatt om fusk när företag har tagit ut korttidsstöd. Och det blev ju också en skärpning utav regelverket ett par månader in när det blev alldeles för många fall av fusk, och det måste ju vara rättssäkert åt båda hållen. Och det är väl efter den skärpningen som det mesta av de problem som du beskriver idag kom upp. Och jag säger igen att det här är någonting som vi har pratat väldigt mycket med Tillväxtverket om, och det är också någonting som Tillväxtverket har kvitterat och återkommit med krav på ekonomiskt stöd eller nya resurser för att kunna öka bemanning, och det har de också lyckats med efterhand.
Precis som du också säger så är ju pandemin långt ifrån över och jag är väldigt glad att vi på förmiddagen idag kunde presentera en överenskommelse mellan Socialdemokraterna och Moderaterna om att återinföra några av de stöd som har varit en väldigt stor hjälp för företag i den här pandemin. Omsättningsstödet har kanske varit det som har varit mest träffsäkert utav alla stöd vi har genomfört. Men också naturligtvis att vi till skillnad från många andra länder lyckades rädda tiotusentals jobb tack vare att regering och riksdag i nära samarbete lyckas vara så flexibla i de här stödformerna, precis som du tar upp. Men det är klart att om man under några timmar tar fram ett nytt regelverk, ett nytt stödform utan ordentlig underlag och utan ordentlig beredning, så blir det inte alltid rätt. Jag blev ofta tillfrågad i en tidigare roll om detta våren 2020. Till exempel möjligheten att ha korttidsarbete under uppsägning, vilket ju för en facklig ledare som jag då var på den tiden var en omöjlig tanke. Men det var helt enkelt för att rädda de här arbetsgivarna från konkurs. Och som sagt, vi gör ju en utvärdering av hur korttidsstödet har fungerat över tid. Jag tror att den kommer visa att väldigt många jobb, väldigt många människor blev skyddade av det. Och jag tror att det finns anledning att återkomma. Vi har ju redan aviserat att vi ska införa nya regler så att vi kan ta tillbaka karensen på korttidsstöd för att kunna använda det också nu om pandemin fördjupas igen, som vi hörde här i morse. Så jag hoppas att vi kan fortsätta ett nära och gott samarbete och naturligtvis ska vi se till så att det blir rättssäkert så att ingen behöver vänta på sitt stöd mer än vad domstolarna säger. Det är självklart, det måste bli så. Och om jag ska säga något starka ord än följa så ska jag se till att det blir så för de företagare som inte har fått sina resurser. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna i slutanförande. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern. Jag vet att flera företagare lyssnar på debatten och de kommer naturligtvis höra av sig för att berätta hur vidare det här nu har gått. Att det här faktiskt inte bara ska följas utan att det ska åtgärdas. För deras skull så hoppas jag att det här sker väldigt skyndsamt, för de sitter riktigt i klistret. Ministern berättar ju här i flera anföranden att det är fler personer som är anställda på Tillväxtverket, men ändå ser ju inte uppgiften löst. Jag tänker, nu har vi ju hört här att ministern ska säkerställa att det här ska gå skyndsamt. För det känns lite som att myndigheten, jag vet inte om man får säga tjuvhålla i kammaren, men så är det ändå, man sitter och tjuvhåller på de här pengarna och inte vill betala ut det. Eller finns det något annat fel i processen hos en myndighet som gör att det här tar för lång tid? Det är ju som sagt inte bara pengar eller personer som hjälper till i det här fallet. Fru talman, jag har haft förmånen att ha haft en helt fantastisk praoelev den här veckan, Felicia, som också sitter där och lyssnar. Och en av frågorna som hon ställer sig i det här är ju att pandemin har pågått under lång tid, snart två hela år. Ministern säger att stöden har tillämpats för första gången och att praxis fortfarande är under utveckling. Men två år är väl ändå nog att kunna utveckla och förbättra stöden. I alla fall för att få bort såna här fundamentala problem. En kommitté för att göra översyn hur det här har funkat är bra. Men ibland behöver man ju lära sig här och nu och inte efter pandemin. Avslutningsvis vill jag fråga ministern om hur tankarna ser ut för framtiden. Jag tänker kring exempelvis vaccinpass. De skapar ju möjligheter för människor att röra sig ut och för företagen att hålla igång sina verksamheter. Det här är ett omdebatterat ärende, det kan vi ju se inte minst i våra mejlkorgar. Men vore det inte enklare och bättre för att hindra smittspridning att införa covidpass generellt under en tid? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, jag ska hålla mig för god för att ge mig in exakt hur skyddsåtgärder ska se ut för att bekämpa smittspridningen i Sverige. Det har vi experter som rådgör med regeringen. Och däremot kan jag säga att vår strategi hela tiden har ju varit och faktiskt också väldigt lyckosam. Det är att försöka hålla Sverige så öppet som möjligt. Och i min roll som näringsminister är det en sak jag slåss för varje dag. För jag tror att det har servat Sverige väldigt väl. Och när vi åker runt i Europa och träffar kollegor så har ju många drabbats mycket värre av pandemin än vad vi gjort i Sverige. Och då tänker jag naturligtvis på att företagen har klarat pandemin tack vare alla de stödformer som du pratade om innan på ett bra sätt.
Så det tror jag är en lärdom för framtiden, att göra allt man kan för att minska spridningen utan att stänga samhället tror jag fungerat bra. Sen är naturligtvis väldigt svårt att bedöma hur det kommer att slå med den nya omikron under våren. Och jag tror att vi kommer få återkomma flera gånger här med ytterligare stödformer för att se till att näringslivet håller igång och att vi kan rädda jobb också mer långvarigt. För det är ju 2 år. Ingen trodde att det här skulle pågå mer än några månader. Jag kommer ihåg första förhandlingen, och då var jag som LO-ordförande och förhandlade med regeringen, och då sa vi att slutdatum för alla stöd skulle vara den 31 maj 2020. Det var det vi trodde då. Nu idag har vi nyss berättat om nya stödåtgärder in på 2 år efter pandemin började. Vi ska vara glada att vi har klarat den perioden väl, och vi ska hjälpas åt regering och riksdag. Vi har haft ett väldigt bra samarbete med covidbekämpning och att hålla samhället öppet så att vi kan fortsätta och ha bra tillväxt i företagen och rädda så många jobb som möjligt. Då får jag väl också chansen att passa på att önska Alexandra en god jul och talman en god jul. Tack så jättemycket. Tack så mycket för hälsningen och tack för debatten. Därmed var debatten med anledningen av